Idag är vi i Hedekas hos Anders och Hanna Pettersson på en fältvandring. Ja, vi vill här visa hur man på ett enkelt sätt kan göra en demoodling. Och det första som man behöver, det är en intresserad och engagerad lantbrukare som Anders är. Men Anders, hur började det här egentligen? Jag började med att jag ville prova på att så höstkorn. Men så fick vi inte tag på det. Och då frågade lite annan vad vi skulle ha istället. Och det slutade med att vi provade en massa olika. Så det blir ett litet fältförsök. Men Anders, vad har du gjort här för någonting då? Här växer du ingenting. Nej, jag började harva här. Så kom vi på att vi skulle så i plöjsla. Och nu ser vi ju vad som var rätt i fjol. Ja. Harvat en gång och sånt här utslag. Otroligt. Här har vi då rågvete Capricia som är en sort med bra strålstyrka. Här har vi då höstvete Norin som är vårt tidigaste vete. Då är vi höstvete Julius som är vår största sort fortfarande och som passar väldigt bra att odla här i Bohuslän. Här har vi höstvete Brons som är den stråstyvaste sorten, tål mycket kväve. Då är vi Linus som är vårt näst tidigaste vete. Och här ser det fantastiskt bra ut. Nu är vi här i en av våra mångfaldszoner. Och här är det ett fantastiskt surr idag. Ja, i det här demot så la vi på ytterligare grejer och det är väl gödslade lite olika. Och Anders, hur har du gödslat här? Här har vi en nollruta. Och bredvid här så kommer 40 kilo. Här har vi 80 kilo kväve. Här har vi 190 kilo kväve och nedanför 240 kilo kväve. Här har vi 190 kilos ledet som vi egentligen först la som en maxruta. Övriga fältet la vi 150 kilo kväve. I stadie 39 så mätte jag med kvävemätaren och då visade det här 190 ledet 0 kilo pH. Övriga fältet visade på 40 kilo kväve, vilket visar att vi kom rätt i maxrutan direkt. Vi vill med det här visa att man på ett enkelt sätt med egna maskiner kan göra en egen demo. Tack vare en intresserad och väldigt engagerad lantbrukare som Anders är. Så tack Anders för det här demo. Och vi vill med detta hälsa från Hedekas. Hej hej!